namnet i sig självt är ju unikt, alltså, för att det är du som ska röra på dig, inte ryggsäcken. Säcken ska alltså sitta tajt på ryggen. Ett bra exempel på ett namn som säger vad vi ville att säcken skulle utföra också. När jag började som produktutvecklare på Haglöfs 1989 var Haglöfs rätt mossigt. Och det var väsentligt då att börja förnya den produktmix som vi hade för att möta de aktiviteter som var på gång då, som exempelvis mountainbike och freeride och klippklättring och andra sådana saker. Alltså det som var unikt med utvecklingsprocessen på Tight var väl att det var första steget i ett nytt sätt att jobba för oss. Det var att vi hade med hela företaget i utvecklingen. Det var både säljorganisationen, marknadsorganisationen och produktutvecklingen som jobbade tillsammans. Tight var nyckeln till en modern målgrupp för Haglöfs. Vi omsätter idag på Tight-säckarna nästan lika mycket som hela bolaget omsatt när vi lanserade Tight-säckarna. Så att det är en fantastisk utveckling och vi säljer idag någonstans runt 1 miljon Tight-säckar.